inte du kommit i vägen? Du, ställ inte cykeln där borta nu och hoppa upp på den där killens moped. Nej, Sigrid, det blir nog svårt den här veckan. Men du kan få en tid hos Eva Sten. Hon har torsdagar. Nej, inte det. Nej. Nej, då blir det nog inte för en tisdag nästa vecka som jag har en tid. Mm. Ja, men då säger vi det. Då vill jag Beat ringa dig så får du en tid av henne. Okej, hej. Doktor Johans patienter har kommit. Okej. De samlar in gamla kläder nere i hamnen i en sån här container. Ja, jag såg det. Jag tänkte jag skulle passa på att gå igenom mina garderober. Ja, det är väl en bra idé. Du har ju några lådor med gamla kläder nere hos mig. Du kan ta dem också, jag behöver dem inte. Alltså. Jaha. Jo, jag tänkte gå ner till affären och handla plastsäckar, packa i. Gör det. Du ska inte med? Jag har lite grann att göra idag, pappa. Jag tror det var Johan som sköt kliniken idag. Ja, det är det också. Jag jobbar först i övermorgon. Jag vet. Det var därför jag tänkte att du kanske hade tid. Ja, ja. Då går jag väl själv då. Lite sådär, så att det är med. Skärgårdskliniken, syster Berit. Det kommer in en bakterie i den här stycken. Ja. Sen har du fått den här så du har ett bra skydd mot de här fästingarna. Jag förstår. Men vi kommer. Vi har ett akutfall. Han heter Evert Sonning. Han har kräkts hela natten. Han tror att han har fått blödande magsår. Tidigt du kommer. De ska sätta betyg i övermorgon. Oj då. Vet du hur dina kommer att se ut? Ungefär. Men så går verkligen inget bra i matte. Får vi väl plugga lite under sommaren då? Jag hatar min mattelärare. När du ska söka till gymnasiet nästa år så kan du ju inte skriva i ansökningarna att mattelärarna var så himla korkad så du inte hade någon lust att plugga. Det vore ju som att låta honom bestämma din framtid. Hur då? Matten är viktig. Du vill bli läkare någon gång. Ja, men det vill jag inte. Tycker du att det räcker med läkare i den här familjen? Nej, jag vet inte om jag skulle passa bara. Det finns många olika sorters läkare som är bra på olika saker. Men kan inte jag följa med dig en gång då? Vart då? När du jobbar. Visst kan du på det? Berätta om den där killen nu. Då får du också berätta. Hur länge sedan var du kräktes? Nej, jag minns inte riktigt. Försök. Ja, det är väl ett tag sedan. 130 genom 80.
Har du varit på toa och tänkt på vilken färg du har på avföringen? Ja. Du sa någonting om magsår, det är därför jag frågar. Ja, jag vet inte. Jag har inte kollat så noga. Hur mår du nu då? Illamående. Allmänt illamående. Ja, den värsta faran verkar ju över. Men jag vill att vi ska ta några prover i alla fall. Ja, det har blivit så här sedan min fru dog. Ett halvår sedan. Kan doktorn förstå hur det är att mista någon på närsätt? Pappa och jag pluggar fortfarande medicin då. Men så ofta vi kunde så var vi här ute. Var morfar jämt orolig för dig? Orolig? Ja, du vet. När var då? Men pappa tror alltid det värsta. Ja, jag vet. Morfar var likadan. Ibland hade Johan och jag ingenstans att ta vägen. Då brukar vi övernatta där borta. Typiskt av en efterbesök. Ganska onödigt. Jag vet du aldrig. Ja, men det kan fan inte vara lätt. Ja, inte blir det lättare som han häver i sig. Nej, men alltså... Det finns inte ens en säng där inne. Hur gamla var ni då? Äldre än vad du är i alla fall. Där har hon satt båten perfekt på. Kolla in Berit. Välkommen, Sören. Lyckas du hitta den här grynan då? Har du varit ute och muddrat? Du, här följer man sjökortet till punkt och pricka. Vad händer? Ja, det var tur att vi inte sprang läck. Jag har tur i oturen alltså. Kan doktorn ställa sig där borta? Om syster vill så kan jag hjälpa till. Och stå kvar där. Ja, förlåt. Säg till när vi är loss. Klara ni er själva nu då, Bejan? Då ses vi hemma sen. Om ingenting annat händer. Gör det lås, Johan. Okej. Okay. Sådär, nu borde vi väl klara oss. Eller vad säger du? Johan! Hjälp Bejan att läsa sjökortet så ni kommer hem någon gång! Jag hörde det där, Sören! Så jag ska skriva till Sjöfartsverket. Eller Kartverket, eller gud vet vem för det här. Det här ska inte få passera. Ja! Nej, vad är det där? Det är en knuff. Men hallå, vem? Men såg du att du... Nej, men du kan inte ta mig. Nej, jag avstår. Jag hoppar över. Tack. Nej. Du, det var ett. Var det ett? Vänta lite. Nej. Va?
Du kan inte göra så där, för du måste ta den först. Du har ju kommit bort mamma flera gånger. Ja, det är ju sant förstås. Vi gick på grund i den. Gjorde vi? Rakt på en grön. Bara vänta nu, här, vänta nu. Vad fick du? Tre. Ja, då går jag för idag då. Ja, gör det. Gör. Kör försiktigt. Ja, men. Hej då. Imorgon så är det vi som ses då. Ja, just det. Du vill inte vara med och spela? Nej, en annan gång kanske. Det har varit en lång dag. God kväll då. God kväll, Berit. God kväll. Hej då. Nu tänker jag aldrig sett henne så arg. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Syster Berit, denna sena timme. Varför skaffa med den här? Jo, jag tänkte be dig om en sak. Ja. Jo, det var ett grund idag som inte fanns utsatt på sjökortet. Ja. Och ja, det var ju absolut inte mitt fel, men läkarbåten körde på det grundet. Vem körde den då? Ja, det var i och för sig jag som gjorde det. Så det var som tusan. Det har väl aldrig hänt förut. Men just det. Och det är så genant att det hände när Johan var med. Och, så jag tänkte be dig om du kunde tala om för Johan och Eva och Vilma att jag aldrig, och jag menar aldrig någonsin tidigare har kört på ett grund. För det är ju du mitt vittne på. Det kan jag inte, Berit. Va? Nej, vi hade ju en liten grundstötning utanför Lillön en gång, ja, för sådär 15 år sedan. Lillön? Ja, jag skulle ljuga om jag sa att det aldrig hade hänt förut. Lillön? Nej, jag bara skojar, Berit. Borde skämmas, Axel Holtman. Det här är ingenting att skoja om. I första hand är det om våren som den ger sig på döda rena väljare. Men nu mitt på sommaren är det oftast örter av olika slag. Insekter och humlebon som står på menyn. Till detta kommer senare på sommaren alla bären. Blåbär, kråkbär och hjortron. Den ekvation som gäller är mesta möjliga energiintag till minsta möjliga energiåtgång. Alltså, i högsommarens överflöd... Jag gick en lång härlig promenad med Vilma idag. Visa henne sjöboden. Mm-hmm. För hela 40% ska björnen ha gått upp i vikt. Jag tror hon förstod. Ja. Johan Sten. Yes. Just a moment. For you. Hello? Oh, hello. Yes, so I've heard. I talked to her this morning. Yes, tomorrow. Oh, I'd love to. Yeah? Yes, I know where it is. Okay. Okay, me too. Bye. Bye. Vad var det? Ja, det var vår chefsläkare, Samar Lo. Nej, just det, var efter din tid, ja. Vad ville han? Han är i Stockholm med några kollegor från UNICEF. Vad är det? Nej, det var inget. Jag var så länge sedan jag pratade med honom bara. Vad ville han då? Han ville äta lunch med mig imorgon.
förstår inte det här. Jag tar det här hembesök istället för Eva, för hon var tvungen att åka in till stan. Jag är tillbaka om en timme så att du kan ta lunch. Berit. Jag visste det. Grundet finns inte på det här sjökortet heller. Och det är ändå det senaste som finns. Jag stiger. Nej. Hello. Hello. Nice to see you. Welcome. Thank you. And you know Dr. Baresi? Hello, John. I know you for a long time. Yes, so to see you again. And this is Dame Rose Stone. She is with the UNICEF. Hello. Please sit. I've heard so much about you, Eva. We've considered a great number of possible persons, but we all agree... Please, later. First some food. You must be hungry. Okay. Let's have it. Okay. Jag är verkligen säker på att det var här. Det är klart att det var här. Det är minst 5 famnar. Skulle inte ens du lyckas gå på grund? Ja, men du gör ju fel. Grundet börjar ju här. Ge hit. You know, the construction of the building is going underway, and as you know, the patient is also there, so there is no time to lose. Oh, indeed, it's a great offer, but I have my family and my work here in Sweden. I mean, bring them with you. Your husband have a qualification enough for this kind of work. No. I'm afraid my husband has settled down in Sweden for good. What about you? I'm sorry, but I have other plans. Can you consider our proposal for at least 1 week? Here I have some picture for you so you can see for yourself how the building is progressing. And greetings from your family staff. Thank you. You're welcome. Thank you, but I'm afraid my final answer is no. So, Eva, tell me about your plans. Ursäkta, kan jag slå mig ner här? Tack. Dammsugare kallas så de här. Dammsugare. Ja, jag köper alltid 2 för min fru. Hon älskar de här. Jag har en till någonstans. Jag har inte en fru alltså, utan en dammsugare. Hej. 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 Saltö, tack. Saltö, ja, det är fint. Ja, nej, inte för jag bor där, men... Här var. Varsågod. Tack. Du får ta det lugnt, tack. Om du ska sitta här. Ja. Det är ingen fara. Och ni är en god människa. Vet jag inte. Jo. Jo, ni är en god människa. Hej! Hallå! Hur har du haft det? Bra! Ätit gott. Det var länge sedan jag var i stan. Vad vill de då? Den köper jag till dig.
whisky. Tack. Vad gör du för? Specialare. Mm. Vill du ha? Mm, gärna lite. Har du köpt någonting till mig? Titta på det, se. Saint Marie-Lou berättade att de håller på att bygga en fast klinik där nere. Så, vad bra. Gud, vad fin. Ja, tycker du om det? Mm, tack. Tada! Har du sett vad jag hittar bland dina lådor? Den här ska väl ändå inte skänka bort. Vad är det för något? Det är din gamla ridskjorta. Jag såg när du hade red på den där stora hästen. Ja, vad den nu hette. Barbacka. Genom halva ser jag inget. Sliten, pappa. Jag har inte haft en sån nattskjorta, Vilma. Ja, just det. Nej, jag tänkte att den kanske betyder något särskilt för dig. Vår tid i Afrika. Du får gärna spara den om du vill. Men du vill inte ha den? Nej. Det är ju inget fel på den här. Vilma? Nej, jag vill inte ha den. Ja, men som ett minne bara. Ja, vadå? Pappa. Visst. Jag förstår. Nu är maten snart klar. Vem vill duka? Jag kan göra det. This is the intensive care unit. Eva, just imagine how much we could achieve for the sick children. The clinic will be situated right over there. There is room for 130 patients, and you, hopefully, as head of the clinic. We still use the tent for our surgical operation, which is very unsatisfactory. That, of course, you already know. Hur gamla är barna? Vi har doktor Eva Sten här. Jag talar med henne. Just det. Jag förstår. Nej, jag har inga kontakter på Sida längre. Jag får försöka tigga ihop det. Men vi kommer. Men du, skulle inte jag kunna få prata med doktor Karenga? Vi har ett brådskande sjukdomsfall. Inte Johan vaken? Men jag trodde ni hade gjort upp om arbetsfördelningen. Ja. Jag har ett väldigt viktigt samtal. Det kan vara en hjärtattack. Jag får ringa upp dig sen på mobilen, Ingrid. Ja. Hej. Vad är Vilma? Men det är väl inte jag. But what about transportation to Addis Ababa? Det finns ett grund där som inte är utprickat på sjökortet. All right, I'll do my best. Bye. Du sa faktiskt att du ville följa med. Kanske inte så här tidigt. Det här är viktigt. Det är ett akutfall.
Ditt hjärta är starkt som en oxes. Ja, jag hade ont i bröstet. Jag vet inte vad det är som kommer över mig. Hjärtklappningen. Jag får kallsvettningar. Jag hade det fint här ute. Förstår du? Och så går hon och dör. Sluta sup. Det är den bästa medicin du kan få. Även om folk inte verkar så himla sjuka så vet jag. Pappa tycker att man ska ta hand om alla. Det kan stå för honom. Jag håller med Eva. Vilma, jag stod mitt i ett samtal som handlade om kanske 500 barns hälsa när den här mannen ringde in sitt falska alarm. Men det kunde väl inte han veta? Jag tyckte i alla fall synd om honom. Unit. Eva. Just imagine how much we could achieve for the sick children. The clinic will be situated right over there. Sen har ett målande sätt att beskriva sina symptom på den där Sonic. Jag anade väl att det inte var någonting den här gången heller. Men man vet ju aldrig. Det bästa man kan göra är väl att försöka få in honom på någon behandlingshem. Vill du att jag ska ta reda på olika möjligheter? Ta det med Johan. Han är mycket bättre på sånt där. Eva Sten. Hej! Nej men Johan, vänta. Nej men kan vi inte ta det där när jag kommer hem? Ja men därför att de... Hallå? Hallå? Så, jag började i renhållningsbranschen, Axel. Det här är inga sopor, inte. Det är prima kläder. Så nu kommer andra till nytta istället för att ligga och skräpa i garderoben. Ja, har inte du några gamla kläder att skänka? Vad skulle jag då ha på mig? Nej, det är klart. Ska vi slänga den där också? Är det något du kan ha glädje av? Ja, varför inte? Så du vill ha den? Ja, den kom från Afrika, förstår du. Eva hade den som ridskjorta för. Ja, visst. Tack så bra. Hej. Du, vad är det här för någonting? Jag fick den av Samuel Lo. Jaha. Får du titta på den? Så varför sa du ingenting? Jag ville väl tänka igenom det lugn och ro först. Vadå, om du ska ta det eller? Ja. Jaha. Jag tror att vi hade bestämt oss. Johan, det är klart att det är så, men du måste förstå att jag... Förstår vadå? Johan. Det här erbjudandet, det kom som en överraskning för mig också. Ja, men de måste väl ha gjort sina sonderingar, eller hur? Jag har pratat med dem några gånger, men... Det var först igår på lunchen som jag fick ett konkret erbjudande. Svara. Att jag inte var intresserad. Är du inte det?
Jag önskar att det inte var det, men det är... Johan, jag har så svårt att engagera mig i självömkande, bakfulla sommargäster. Jag känner mig så onyttig här ute och jag står inte ut med det. Förstår du vad jag säger? Så du tänker ta jobbet? Där nere som jag verkligen kan göra en insats. Så du har bestämt dig? Jag tänkte med Vilma då. Jag ska tala med henne. Det är svårt att säga vilken behandling som skulle passa just honom, men här har du några adresser i alla fall. Så... Vem då? Sonning menar jag. Så kan du diskutera med honom själv. Jag sticker nu och blir borta några timmar. Okej. Okay. Hej då. Hej. Hej då. Jag måste också gå nu. Vilma, skulle du kunna vänta lite grann? Jag har en viktig sak som jag skulle vilja prata med dig om. Och så du bara skriver under längst ner. Här står att hela ditt rykte mot om intet för att grundet inte varit utmärkt. Du behöver inte läsa det finstilta. Bara att siffrorna på din lodning är korrekt. Evert. Kan inte göra någonting när du kan jobba i stan eller vad som helst. Nej, men det skulle inte fungera. Varför inte då? Pappa och jag har pratat om allt det här. Det här är den bästa lösningen. Inte för mig. Jag vill inte bli av med dig igen. Mm.
Evert! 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 Är du vaken? Hur länge har du legat här? Va? Gör du något här? Jag har brutit det. Du minns ju ingenting. Vad som har hänt? Du måste ha trillat ner. Var det tur som inte kom i ansiktet utåt? Det kanske varit lika bra. Jag måste till sjukhus. Jag ska ändå dö så kan få dö här. Du ska inte dö, Evert. Du behöver inte vara orolig. Ja, men sa du inte Marta också? Ingen fara, sa du. Ja, hej, det är Johan Sten, läkarbåten. Du, kan du skicka en bil till Fiskarbryggan? Fiskarbryggan, just det, ja. Om en halvtimme. Bra, tack så, hej. Jag hör av mig. Kommer att behöva lite hjälp. Vad med vad då? Ja, skulle du borra ute själv med ett gipsat ben så kan du behöva lite hjälp med handla, sånt. Städa kanske. Doktorn, det är en sak som jag funderar över. Och då? Varför kom ni ut? Jag tänkte diskutera ett par saker med dig, men jag kan ta det sen. Jag ska försöka besöka dig någon gång i veckan framöver, så jag tar det då. Någon gång i veckan? Mm. Är inte det lite mycket för ett gipsat ben? Ja, kanske. Tack. Men om ett är lika med tre, då är jag så i... Mm. Ja, bra. Hallå, hallå. Hej. Kan ta nästan. Har ni pratat? Ja, då blir du och jag, Vilma. Det ska gå bra. Vad säger du? Johan. Vilma följer med mig. Va? Men då är det skämtar du? Det är väl inte mer än rätt att hon följer med mig. Inte mer än rätt? Det är förbannat fel. Vad fan är det här för någonting? Men varför skulle hon inte kunna åka med mig? Svara på det. Därför att Vilmas hem är här. Men... ditt hem är här, Johan. Vilma har bott större delen av sitt liv i Afrika. Det är du som inte trivs här. Inte Vilma. Ja, snälla då, det handlar inte om det. Fattar inte ni att jag kan bestämma själv vad jag vill göra? Ja. Vill du åka? Ja. Jag sa ja. Ja, jag hörde det. Det har ordnat bra. Hon reser tillbaka till din dotter. Tillbaka till Afrika. Är det sant? Varför då? Pappa, jag behövs inte här. Behövs inte? Men Vilma då? Hon åker med mig. Ja då? Snälla pappa, inte nu.
Jag har inte övertalat henne om du tror det. Jag har bara lyssnat. Hon är stor nog att tas på allvar. Nu hör du ju själv att hon säger att hon vill följa med. Hon sa ju det. Men hon kan inte hålla på och åka sådär fram tillbaka hela tiden. Varför inte det? Ja, men ett år här, ett år där. Ja, men det begriper du själv. Ja, det blir för... För ryckigt. För vem då? För henne eller för dig? Jag står just och funderar på hur trevligt det vore med lite storfrämmande. Har det hänt något? Ja, det kan man säga. Ja, här hos mig. Gör det som du vill, det vet du. Men man kan väl få bjuda på något medan du funderar på om det är något du vill berätta. Eller... Ja. Har du te? Om jag har te? Det kan du lita på att jag har. Te, det dricker jag ofta. Jag har citronte, vaniljte, grönt te, mintte, pepparmynt, mango, kiwi, rökte, stekte, inlagt te, rimmat, strimlat, hackat te. Det känns som jag precis har lärt känna henne på riktigt på något sätt. Vi har kul tillsammans. Även om hon är jobbig ibland. Men det är ju pappa också. Vad tycker pappa om att du ska åka då? Vet inte. Han blev arg. Hur jag än gör så blir det fel. Chapel, where humble people go to pray. I pray the Lord I'm stronger as I live from day to day. I've searched, but I couldn't find no way on earth to gain peace of mind. I'm crying in the chapel. The tears I shed were tears of joy. I found a meaning of contentment. Now I'm happy with the Lord. Alltså det här Vilma är. Japp. Hon sover. Ja, så nu bär du av igen. Ja, gör det. Eva har blivit erbjuden en chefsbefattning på ett barnsjukhus. Hon tänker ta det. Ta Vilma med sig. Men du stannar.
inte begriper jag hur man kan vilja byta bort det här. Men vad vet jag? Jag är väl den enda i det här sällskapet som inte har varit där borta. Och så säger hon plötsligt: Vilma följer med mig. Bara så där, du vet. Uppriktigt sagt, Johan, så börjar jag bli väldigt trött på Afrika. Trött? Skämtar du? Så Afrika står mig upp hit. Ja. Då blir det bara du och jag kvar här. Och det ska väl gå bra. Ja, det ska du väl. Skål. Skål. Sova. Nej. Har ni bråkat mycket, du och mamma? Nej, vi har pratat igenom det. Det är som det är. Okej om jag åker. Ja, visst. Om det är det. Om det är det du vill så. Det bestämmer du själv, Vilma. Det är Sören. Kommer du ihåg den där röda skjortan som jag gav dig? Vilma använde den som nattskjorta förr och nu kan vi inte hitta Vilmas pyjama så att jag... Vad har du gjort? Ska du tillbaka det? Du frågar bara om jag hade någon glädje av den. Och det har jag ju. Sören! Jag fick rätt! Sjöfartsverket har skriftligt bett mig om ursäkt och gett mig fullständigt rätt. Men doktorn, hur är det fatt? Nej, men nu går vi upp och säger adjö. Dra inte på er några konstifika sjukdomar där borta bara. Här, Vilma. Djungelolja mot myggen. Förbjuden sedan många år i mitt privata förråd. Idiotsäker. Hej då. Tack.
Du vill inte. Jag har ju lovat. Älskade vän, du har inte lovat någonting. Ska vi göra så här då? Du stannar på Saltö och så kommer du ner med pappa lite senare. Och så ser vi hur vi gör då. Blir det bra? Pappa då? Pappa vill inget heller än att du stannar. Sa du aldrig något? Vadå? Ja, om att du ville att jag skulle stanna på Saltö. Men det sa jag. Ja, men till mamma, ja. Men inte till mig. Jag ville att du skulle bestämma själv hur du skulle göra. Och då var mina kläder nu. Frankfurt. Jag ska ordna så du får tillbaka dem, men det kan ta lite tid. Men du, vet vad vi gör? Vi åker in till stan och så köper en helt ny garderob. Du får precis vad du vill ha. Du behöver inte börja anstränga dig, pappa. Var bara som vanligt. Precis som vanligt. Okej. Okay.